Man kan ofta mer än vad man tror. Eller egentligen så är det nog så att man kan mer än vad andra tror. Det är ingen skillnad egentligen på kälkhockey och vanlig hockey. Utan det är samma idrott. Jag tror att det är otroligt viktigt för vår fysiska status. För att vi ska må bra i framtiden. Att vi tar oss ut. Att vi hittar någonting som vi faktiskt tycker om att göra. Jag vet att jag är värd det här och att jag kan det här. Liksom. Så det betyder nog fruktansvärt mycket för mig. Alltså. Var inte rädda för att ta emot och testa och visa att idrott är för alla.